Den där lilla biten järnväg där nere. Ja, just den. Påverkar faktiskt tågtrafiken i hela Sverige. Getingmidjan kallas den. Och går mellan Stockholm central och Stockholm södra. Visst är det svårt att tänka sig att den här lilla sträckan, som bara är 2 kilometer lång, kan vara avgörande för om du kommer fram i tid. Nästan oavsett vart i landet du är på väg. Men för att Getingmidjan ska kunna fortsätta vara förbindelsen mellan dig och din familj, kollegorna eller vännen, måste vi nu rusta upp den. Ett oplanerat stopp här kan nämligen ställa till det rejält på din resa. Spåren vi åker på idag byggdes redan under 50-talet. Och med alla person- och godståg som använder dem varje dag kan du ju bara föreställa dig hur mycket slitage som uppstår. För att så få som möjligt ska påverkas av vårt upprustningsarbete stänger vi av Getingmidjan 8 veckor i taget under 3 somrar. Så, den där lilla biten järnväg där nere, den påverkar faktiskt både dig och mig. Nu när vi rustar upp Getingmidjan gör vi det för att du ska kunna fortsätta resa. Ha affärsmöten. Träffa familjen. Och gå på dejt. Bra, va?